Jag är mamma, men jag får inte. Jag ser och hör och känner, men jag får inte. Inget är rättvist, men jag får inte det heller. Jag jobbar 24/7 för att överleva och jag vill finnas där. Men jag får inget av detta. Mina barn, mina fina barn, mår dåligt. Jag vet, men jag får inte. Jag måste få hjälpa, finnas till, men jag får inte. Så nu undrar jag, hur fa gör jag när jag inte får? Så vad får jag? Vad kan jag göra ändå som jag förmodligen inte får, men gör ändå? För allt jag gör förvärrar situationen för mina barn. Barn, barn. Jag borde krama dem, trösta dem, se till att de har allt, men jag får inte. Men alla som inte borde få ha, de får. Så hur fa gör jag?